Är det intro då? Intro. Da, pang! Och välkomna in till Uno ihop med Elias, Marcus och Nikita. Hej. Hallå. Idag kör vi med kanindäck. Specialkorten. Vi kan börja med att vara schysst mot dig, Toffe. Ja, bra start. Yes, vad jag känner mig välkommen in i det här spelet. Vi kan börja med att vara schysst mot Elias också. Du, nu börjar det hagla grejer här alltså. Alltså, jag känner att... Ja, ja, det är ju... så jag känner. Hämnden är ljuv, det är bara att tänka så. Jag känner ingenting längre. Alltså, vi kan börja med att vara snäll mot Elias. Jag har inga känslor kvar. Hur många knivar har du i ryggen nu? Han har ingen rygg kvar, det är bara kniv. Atcha! Det är bara knivar. Exakt, det är, men det ser man. Jag har inte så som att jag har rygg längre. Nikita röstar på Uno, vad är det här? Ja, det är fan riktigt jäkla snabbt nere. Jag ska bara plocka upp en plus 4 här, vänta. Ja, fan. Ja, nästan. Det var en trea, men det var inte en plus. Jaha, så jag fick inte köra. Nej, så jag fick inte köra igen. Så går det när man är bäst i början, då åker man på pisk, vet du. Förlåt att jag är bäst. Jag tänkte, har du inte en röd med alla dina kort, då är det ju bara sjukt. Topptäckning. Nej då. Nej. Jag hade mer tur än Toffe. Ja, det här gick ju ingen vidare. Hasha? Har du, nu får du dra igen. En. Nej, men vad fan? Ja, okej, ja. Snart kommer alla röda kort vara spelade. Typ. Ja, det kommer inte finnas kvar röda kort nu. Nu gick det inte. Nu det kommer så här 10 kort. Nu kommer vågen. Ja. Ja, men tar vi väl den där färgen då? Mycket bra val. Mycket, mycket bra val. Hacha! Oj. Oj då. Oj, hoppsan. Hoppsan. Nej, Marcus är snart nere nu ju. Ja, jag kommer ju ner nu för ni ökar upp henne. Ja. Alla ni är ju låga. Fan! Ja! Jag bara ska. Ja, okej. Okay. Sköld också. Fan, röd är en färg alltså som jag har, men jag byter färg ändå. Det kan du göra. Det gjorde du också, ja. Jo, men tackar. Hatcha. Ja, oj. Nej, vad fan! Oh no. Jack lunch. Fan. Åh, oh, Ken hade inte blå. Men vad har ni Kita kvar då? Det får vi se nu. Nej, vad fan! Jävlar. Ja, det gick fort. Revansch! Ja, alltså, det här är mina två första vinster någonsin på Uno, så att jag är ju stolt. Du får inte vara med om mer. Jag har varit med typ 10 gånger och alltid förlorat, så nu när jag vinner 2 gånger så kan jag vara med mer. Då kanske du är förtjänt av lite segrar nu då. Det är så det funkar. Tror ni att jag spelar så här dåligt nu? Alltså inte med mening. Jag vill ju bara vara med och spela så att jag... Ja, okej. Okay. Då har du på att larva dig bara för att du inte ska bli utkickad. Vi kan börja med oss när de har... Ja, men vad fan, inte igen! Ja, varsågod. Skratta bäst som skrattar sist. Men vad fan håller du på med, Toppe? Ja, du kan hälsa din kollega där borta vad hon håller på med. Vi fan alltså. Vi är kollegor nu också. Ja, det är ju uppenbarligen det. Eller jag menar, bra. Nej, jag gillar grön. Okej, okay, då vet vi att vi ska inte köra grön. Mm, 7 blir bra. 3 blir bra. 5 tycker jag funkar jättebra. Nu räknar vi ju som att det går på dagis. 4. 8. 1. 2. Eller jag menar 1. 1. 0. Norskt. Ja. Aj. Jaja. Aja. Norskt. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Aj, oj. Ja, men... Oh, den färgen alltså. Aj, aha, du. Jaha, okej. Det eskalerar fort. Den färgen. Aja. Absolut. Nej, men vad? Funkar för mig. Ja. Uno. Har du någonting, Nikita? Ja, jag har jättemycket att stoppa med. Aj. Jag har mycket färg. Nej, plus 4. Ja. Oj. Men tänk om jag har plus 4 som sista kort.
Oj. Ja, det hade ju varit fint faktiskt. Ja, jag tar ut topper då. Ja, men vad fan alltså, håller ni på? Hur kan ni falla och hela tiden? Fast du valde fel färg. Fan. Så jag måste byta. Oh, byt till den färgen. Nej. Mm. Grön som gräset. Nu skulle jag inte byta den. Ja. Oj, gå! Ja! Fan. Det var bara, alltså det var med flyt för att jag inte skulle vinna lika fort. Jaha. Nej, nej, det är samma taktik som jag. Du kör såhär. Sådär då. Oh, gult är fult. Gult? Fult som fan är det. Hade inte du gul? Nej. Oj, oj. Jävlar, du verkar inte... Åh, oh, håll lite payback alltså. Genuint lycklig. Ja. Dum, dum, dum. Dum, dum, dum. Pirat. Tre. Men. Oh, så, nej. Piratskepp. Ja, ah, okej. Okay, det funkar. Oh, plus två. Ja, vad fan? Jajamän. Håller på. Jajamän. Liten... Med glädje. Då tycker jag att vi kan byta färg. Nej, nej, sluta. Inte. Det tycker jag låter jättebra faktiskt. Jaha. Fan. Oj då. Kan jag toppdäcka någon gång typ? Det skulle vara jättetrevligt. Oh, röd. Det är som mina tårar. Helt röda. Har du röda tårar? Gråter blod. Kanske Uno, ja. Ja. Men kolla här då, vad fan. Åh, oh, en bra Elias. Oh, nej, inte massa specialkort. Åh, oh, jag slapp. Tre kort. Åh, oh, jävlar. Tre kort, jag fick sex kort. Fan. Ja, nu är vi typ tillbaka till startögonblicket. Men fortfarande sex kort, vad är det här? Vi kan göra det till åtta kort. Men, nej, jag vill inte ha mer kort. Ah, okej, okay, det fan också, okej, okay, vi skickar vidare. Ja, men vad fan! Okej, okay, jag har en sån här. Nej! Aj då! Nej! Fan! Ja, jag får i alla fall lägga ett kort. Så Nikita, du kan få två kort i alla fall. Ja, jag vill inte ha. Åh, vilken tur att du inte hade något mer. Fast jag har ju inga röda, så det skets ju. Ja, okej, okay, det är lugnt. Fast jag har inga röda heller, så det skets ju ganska ofta. Plocka. Aha. Ja, jag fick inte köra, det sket i sig. Ja, men jag tycker du plockar toffa också. Ja, men, ja, så toffa sket i sig. För. Får aldrig vara med. Jumping. Jumping. Din egna tur. Ja, jumping på riktigt. Oj! Andra grejer. Okej, plopp. Jumping. Nej. Ja. Fem. Ja, men vi kör på det här och sen tar vi vänder till. Och så har ju inte jag blå. Fan, jag vart ju så glad när du vände. Bara luras liksom. Ja, men jag bara ville hoppa in på mig själv. Marcus har lite kort, inser jag nu. Ja, det, och det blev det mindre. Oj, ja. Oh, blir det ännu mindre? Nej, jävlar, skit i fan också. Oh. Ja, det får ju bli så. Ja, okej. Okay. Nej. Så fick jag fan på toppdraget. Men om vi håller det grönt så blir det jättebra. Och, ja, jo, det är ju fan sant. Åh, hatcha. Men, okej då. Nej, men vad fan! Nej, men vänta, ni vann ju, vinner ju. Nej, grönt är bra. Nej, och Lara var grönt som sabbade mig. Ja, jag glömde bort. Förlåt, jag tänkte inte på att det var du, Marcus. Skulle inte jag heller göra med det. Nej, det är blank och svårt att komma ihåg vem jag är. Ja, jo. Du heter ju inte Marcus här, så att det är liksom... Nej. Och jag kan inte lista ut den där då. Fan, det är svårt att blanda ihop Toppe och Elias och Marcus. Ja, man vet ingen. Vänta, har du dragit 15 kort? Oj, vad kort han. Jag har en del kort, du. Tack, Nikita. Förlåt. Åh, oh, jäklar. Förlåt, alltså. Det var inte meningen. Smärta är alltid meningen. Oj. Men, aha, nu får inte jag vara med och spela. Nej, så är det när man är bra, vi kommer fram till. Aha. Wow, fan, det skedde sig. Aj, vad is. Hörde jag? Nej, hej! Okej, vi får lägga den där. Jag vill också vara med och spela. Kablam! Har du grön, eller gul heter det, inte grön. Gul. Hon hade gul. Aj, aj, aj!
Förbannade skit, nu får jag ta min egna bombjävel. Men vänta, har du nu till gula frågan? Jag har inte en aning faktiskt. Tyvärr inte. Och så nej. Frub alltså. Okej, men då ska vi hålla det på gul. Ja, eller vilken färg som helst. Röd säger du. Ja, men vad fan. Okej, tack. Ja, men kolla vad ni håller på. Förbannad. Jag fick 14 knivar i ryggen. Jag hjälpte till ändå. Revansch! Fan, har ju vunnit 2 gånger i rad här nu. Jag har vunnit 3 gånger i rad. 3 gånger i rad till och med. För helvete. Ja, det här måste vi stoppa. Streaken måste bort alltså. Snart kommer min profilbild inte le längre. Så jag tror till och med profilbilden le. Varför fick inte jag... Alltså vad fan, jag kastar mig in. Mitt kort lyser, fast jag får inte slänga ut det. Vad fan, är det använt eller inte? Det buggar sig ibland. Ja, jo. Åh, hatcha. Vilken jävla timing det var på hatcho och hatchoprosit. Tack så mycket, Tafe. Nu kan jag lägga ut mitt jumpkort. Åh, 3. Okej, det där var... Men, fy fan! Har du prenumererat på att få så här kort varje drag? Eller? Alltså, den här fyran som hamnar över mina kort kommer att brännas in på min skärm snart. Ja. Du kör med en OLED-skärm eller så det bränner in i skärmen. Ja, den vita kontrasten bara fastbränner. Liksom. Alltså, du kan klippa ut så här i papper och klistra på skärmen. Liksom. Mm. Så här, så det är inte mer vanligt. Nej. Okej, okej dokej. Vill ni spela det spelet så absolut. Nej, inte köra i vilket fall. Okej, visst. Oj! Väl. Jajamensan! Nej! Hela vägen runt i baken. Pannat alltså. Okej, det var däremot inte. Aj, den där sved. Ja, men det är lugnt. Om ni vill spela så. Nej, vad fan. Jag vill köra det här vilket fall. Ja, du hade inte grön, då var det inte så jävla bra. Nej. Men, ni. Ja, det är ju inte sant, hur fan går det till? Jag lyckas med alla de här så att det är lugnt. Oj, det är ju... Va fan? Jag tror inte jag har lagt en enda plus 4 på egen alltså, initiativ. Jag har alltid behövt stärka. Jag har alltid fått den på mig. Ja, är du? Ja. Jaha, du. Bomba. Jävla bomber och granater. Bomba. Jag vill inte springa den. Det är en jävligt konstig good looking kanin alltså. Det ser nästan... Good looking kanin, tycker du att den ser bra? Ja, visst, lite handsome fan som säger. Åh nej. Jag tycker mer den är lik Kerbal Space Program gubbarna. Åh nej. Ja, vad fan. Åh nej. Aj, gick det väl länge. Jävlar, du. Oj, satan i gatan. Nu, aj, sabajsing. Okej, Nikita dör honom. Åh, men vad, kolla, vad är det? 3 plus 4 i den där rummen. Fan, vad är det till, alltså? Det här är helt sjukt. Men så byter ni färg. Eller ja, så kan du byta till en bra färg. Ja, men tack. Varsågod. Ja, men det blir jättebra färg. Ja, men för fan. Okej. Ja. Fan, vi gör så här då. Switcheroo. Ja, du är bra. Du kan byta färg. Det var inte alls så där min plan var. Okej, vi gör så här då. Jaha. Men vafan, jag har inga färger, vafan. Nej, men det är du som håller på. Hoppas du får... Nej. Ett kort, yes. Ja, vi fick minst kort i alla fall. Ja, det är bra. Jag får typ alltid mest. Jaha, men... Hur mycket ska du byta egentligen? Ah, ja, nu vill jag köra. Jaha. Nähä. Ja, jaha. Fan.
Det, så, det går så fort, man hänger inte med på vad som händer. Alla, vi båda dubbelblock här. Oj. Ja, ja. Vi kör väl en sån här rackare då, då. Gul. Ja, ah, det var ju fel färg. Är det en färg? Jajamensan. Det är en av fyra färger som är spelbara idag. Och jäklar vad du får plocka kort. Ja, ah, ja. Ah. Det var rätt. Det var värt det för att lägga det mot Elias. Jaha, gul. Så är det. Gul. Plus fyra nu. Nej, tja, patch. Ah, okej, nu plus fyra. Kan ni sluta i... ligga gula kort då åt mig? Jag tycker gul är ganska så sweet. Jag hatar gult. Det var ord och inga visor. Oj då. Du fick göra mitt Nolla. Ja, det gör ingenting. Det är typ bra för jag hade en gul så jag hade säkert fått ta upp mer. Exakt, det var därför jag var glad över den plus två jag fick här. Men då byter vi färg. Jasså. Oh, visst ni att nummer två kan man lägga två gånger om man har två tvåor. Oj. Jag hade ingen aning. Det är inte så att spela fingrar. Om man har nummer fem så kan man få Uno. Ja, då kan man hoppa in där. Ja, och heter man Elias, då har man aldrig färgen som ligger i mitten. Aldrig någonsin. Och heter man Mark så har man aldrig den färgen heller. Nej, jag har det. Så nu kommer vi ta för vinnare. Tada! Nej! Tack för att ni har tittat på det här avsnittet. Tack till alla som var med i avsnittet. Länkar finns i beskrivningen. Vi hörs i nästa i Uno, heter det, inte Lastomania. Ha det gött så länge. Hej då! Hej då!